Rickard tillbaka med en skypare, denna gången med Björn Lindberg. Hur är det, Björn? Det är fint, jag är trött, men fint, fint. Okej. Vad har du gjort i natt då? Jag har spelat poker och spelat tv-spel och druckit alldeles för mycket kaffe. Är det därför du är vaken nu? Klockan är alltså 20 över 10 på morgonen och du ligger trea i ett av WCUP-eventen. Ja. Det är ett första pris på en kvarts miljon dollar. Var det något särskilt som hände under turnen som gick bra? Nej, jag vet inte riktigt hur det blev så här riktigt. Men helt plötsligt hade jag mycket marker och sen var det någon som tjavade in en hel del marker med S3 när jag hade S-kung. Och S-kungen fick stå och då hade jag ännu mer marker givetvis. Nej, det flöt på bra hela turneringen. Alltså, man har ju sett dig både live och online med ganska mycket bra resultat. Hur länge har du hållit på nu? Hur länge har du varit het? Het är väl, det här året har ju varit rätt overkligt faktiskt. Ja. Men det började väl redan förra året nästan. Det var bra det också. Venedig. Ja, just det. Är det någonting särskilt som du känner, jag menar, du har ju spelat ganska länge. Hur länge har du spelat poker på den nivån som du gör nu? Ja, på den här nivån är det nog bara i stort sett sedan 2011, tror jag. Ja. Jag började ju ganska sent med poker. Jag började 07, tror jag. Jag spelade min första turnering. Så att jag är väl en färskis i gamet. Även om man har hållit på i 5 år. Ja, men det är ju på de här nivåerna som du är hyfsat ny ändå. Är det någonting speciellt som du har justerat som du kan se nu så här som är orsak till att du börjar få riktigt fina resultat? Nej, så man försöker ju snappa upp av de här som har vunnit en del och som verkligen kan saker. Man har fått mycket tips och hjälp av dem och ja, det är väl bara att ta efter så länge det funkar så funkar det och sen ändras någonting så får man försöka anpassa sig efter det liksom. Är det någon speciell, någon som man känner till eller någon polare som du brukar diskutera med för att utveckla ditt spel? Nej, men ja. Ja, de som ligger bra till i eventen som är kvar, de har jag väl pratat ner med. Ja, okej. Ja, men det är bra. Vad tycker du, är det skönare att spela online eller tycker du är bra att blanda? Nej, det är väl ganska skönt att blanda faktiskt. Jag tycker att det är överlägset roligast att spela live, det är det. Men online spelar man så otroligt många turneringar samtidigt och resultaten kommer ju efter det liksom. Ja, men alltså, ibland är det som, vi träffades ju nere i Malmö under Malmö Open, då är det inte så roligt om man spelar. Nej, det var inte så jävla spännande där nere. Men jag fick ju titta på bra poker ändå. Det var ett fint finalbord där och sådär. Ja. Men nej, där gick det inte riktigt som det skulle. Okej, hur är det med utlandsresande och åka på större tävlingar utomlands? Det är superkul, det är det. Det är bland det roligaste man kan göra, tror jag. Och det är kul att uppleva alla städer, även om jag inte är den piggaste människan när jag kommer ner till städer för att åka och titta på kulturer och allt sånt där som kan vara intressant. Men det är jätteroligt verkligen att verkligen komma ut och se hela Europa i stort sett. Har man någon, alltså, det kan ju kosta lite grann. Det är ju ganska dyrt att åka utomlands och spela poker om det så att man inte plockar in bra resultat. Hur ser du på det? Ligger du plus på utlandsresande om man säger så? Ja, jag ligger nog plus. Jag har inte jättekoll, det har jag inte. Men jag har ju en del resultat i alla fall som boostar upp allting. Så att jag ligger nog plus. För den som inte vet, Venedig, vad var det gav dig? Ja, det var en bra fråga. 70 000 euro tror jag. Ja, men det täcker ju för lite resor och lite frukost där. Och ja, det gör det ju. Den resan fick ju dessutom i 30-årspresent så att den var ju i stort sett gratis. Så ja. Det var ju välkommen. Vad schysst. Har du bjussat igen till den som bjöd på den presenten? Ja, då fyller väl om också. det är bra. Okej, nej men vad fan, är det vanligt så här att du inte kan sova? Nu har du druckit mycket kaffe i natt för att hålla dig alert. Var du trött i natt när du lirade eller? Nej, det var jag inte. Jag har haft en mycket skev dygnsrytm nu den här veckan. Ända sedan det började förra söndagen. Så att, jag har somnat vid den här tiden och vaknat vid 9 på kvällen. Så att, Och nu det är väldigt sant just. Och nu börjar det klockan 5 här på eftermiddagen. Löser du det? Hur löser du det? Ska du försöka somna någon gång snart och så ställa klockan här? Jag får väl... jag vet inte. Alltså, har jag inte somnat om
en timme eller två, då kanske är lika bra att varva liksom. Ja, vad ska vi göra alla vi som tittar på det här, om det nu är så att Björn Lindberg sitter ut när turnén börjar? Ja. Ska vi komma hem och knacka på dörren? Ja, det är ni välkomna att göra. Ja, men det är bra. Alltså W Cup är ju, är det typ, tycker du det är den bästa turnén i serien eller? Ja, den är riktigt bra. Jag vet inte riktigt om skopen är lite bättre när det finns lite mer variation av inköp. Alltså här är det ju jävligt dyrt att spela, måste jag säga. Mm. Man är inne med en del och det krävs en del vinster för att det ska gå runt liksom. Så att, just det. Jag vet inte. Jag trivs med sådana här eventmånader eller vad det blir. Ja, hur många av main-eventen har du spelat? Har du koll på det? Nej, det har jag inte koll på. Men kanske ganska många. Ja. Ja, men det är bra. Ja, du fick i alla fall en tredje plats eller vad det var i något sidevent som täckte upp lite av inköpen och så. Så vi får väl hoppas att det går bra ikväll då. Ja, det får vi hoppas. Är du med på railen då ifall det är några in och heja på det eller? Ja då, jag lovar. Ja, det är bra Björn. Vi hoppas att vi får ta ett nytt snack med en kvarts miljonär i dollar någon gång i natt då kanske. Ja, det vore fint. Ja, det vore fint. Så då. Ja, men det är bra. Annars hörs vi snart igen. Absolut. Okej, lycka till med sömnen och lycka till ikväll. Tack så mycket. Hej. Hej.